I couldn't tell the difference between 110 and this, and with the how lightweight it was just bursting through bricks. It was just like using a wire tool. It's really handy, in fact, because we've got a lot of tools on the same battery, so it's easy to switch between the two. I was using it a lot working overhead, and the power for the size of it is unbelievable. Den är avgjord bra i alla fall, och det är bra. Och sen om man borrar mycket i tak så är det bra med dammsugaren, så man slipper få allt i ögonen. Eller som man andas in dammet. I just noticing when I've been chiseling the step that the speed of the chiseling was much better and much faster, you know, than the 110 volt tools. Spontant så tycker jag att efter att testat maskinen så blir killarna mer flexibla. Funktionen med mejsling gör att de kan byta snabbt från att borra och bli lite mer flexibla. Den är bra för att man kan se på ikonerna på morgonen om man har fyllt batteri eller ej. Och sen kan man ladda det eller så tar man ut och då kan man använda hela dagen. This one is very handy, light in using as well. So I like it. It really it bursts through the brake like no tomorrow.